Hallå där. Ja, de värsta tabbarna man kan göra när man köper begagnad bil, vilka är de? Ja, du vet det förmodligen redan, men om du inte gör det så kolla det här avsnittet med Christer och Leif där man går igenom punkt för punkt vad du ska se upp med för att inte bli lurad. Nu kör vi! Titta på dyrgriparna här. En trist historia däremot kan det bli om man inte ser upp för fallgroparna när man köper begagnat. Vi börjar med kaross och lack. Jag tittar ordentligt längs karossens linjer. Ser du avvikelser så kan det tyda på att bilen har varit krockad. Och då ska du inte köpa den. Kom också ihåg att lacken ska vara intakt, för den ska inte bara vara vacker utan den skyddar också den underliggande plåten. Däck och fälgar. Titta noga på fälgarna. Ser du bucklor och skador kan det betyda att bilen har körts tufft. Och då kan det vara dags att dra öronen åt sig. Kom också ihåg att det måste vara minst 1,6 mm med helst 3 mm kvar av däckmönstret. Fjädrar och dämpare. Tryck ett par ordentliga gånger på ett av bilens hörn. När du sen släpps ska bilen stanna med en gång. Då är dämparna okej. Så var det här med rost? Ja, den hittar vi vanligen i karosskarvar, dörrarnas nederkanter, tröskeln och... Och inte minst hjulhuskanterna, det är kära ställen för rosten. Motorrummet. Ja, det skvallrar om hur bilen har skötts. Titta så att det inte finns läckage av olja eller vatten och sen kolla att alla slangar, kablar och ledningar sitter fast. Dörrar och bälten. Det är mycket viktigt att det här säkerhetsläget med dörren halvstängd fungerar ordentligt. Sen kollar vi bältena. De måste kunna rullas upp som de ska. Dessutom får de inte vara fransiga, för då är det dags att byta. Så var det dags för förarplatsen. Och det är en verklig funktionskontroll. Se till att alla funktioner fungerar som det ska. Inställning av stolen, eventuell rattjustering, knappar, reglage, mätare. Allting ska fungera och pröva det ordentligt. Koppling och kraftöverföring. När du trycker ner kopplingspedalen så ska du efter ett par centimeter känna ett ganska markant motstånd. Kommer motståndet ända ner vid golvet, ja, då är kopplingen för sliten. Växellägena provar du ju helst när du kör bilen, men vi ska då även gå och växla när bilen står still. Nian handlar om bromsarna. Tryck ner bromspedalen riktigt ordentligt och håll den i tryck. Den får absolut inte sjunka mot golvet, för då kan det handla om läckage och det är livsfarligt. Sen ska det finnas en liten reserv kvar på handbromsen. Den får alltså inte ta längst upp. Styrning och framvagn. Ställ dig vid dörren och dra i ratten och titta samtidigt på framhjulet. Rattens rörelse ska motsvaras av framhjulet. Gör de inte det, då kan det vara glapp. Bagagerum och reservhjul. Runt fönstren i bakluckan brukar man kunna hitta rost. Och rosten kan man dessutom hitta i nederkanten av bakluckan. Men den här ser väl ut att ha klarat sig. Rost hittar man också i ytterkanterna av bagagerummet, nere vid golvet under mattorna. Där brukar det finnas gott om rost. Kolla sen att det finns reservhjul, domkraft och verktyg till bilen. Bilens identitet. Ja, det är ju noga med att den som säljer bilen också verkligen äger den. Så se till att det finns registreringsbevis och besiktningsprotokoll från bilprovning. Och sen kolla att skatten är betald. Hallå där! Gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag
och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Per Stad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.